Macken gick av nästan. Han låter ju tryck. Såna bruna, bruna bajsögon. Ska visa. Där, det lilla facket. Där lägger sig in Jimmy och sover. Lite långt för han, men det går. Och där på det översta, där ligger Micke. Och Ola får ligga slut. Jobbarna betar där i betongen. Usch, jag är varm. Känns det bra? Och där på öppnen. Daniel Maritsson, långväga gäst, har kommit ända hit för att titta på Jimmy. Vad är det landskapet? Det är Micke, det är inte så mycket att säga om det. Det är Micke.